Erövringar är enkla att göra eftersom man gör dem med all sin styrka. Det är svårare att hålla för man försvarar dem med bara en del av sin styrka. Välstånd vänder ditt huvud mer än motgångar. Det är att motgångar varnar dig att välstånd gör att du glömmer dig själv. Om trianglar skapade en gud skulle det ge honom tre sidor. Barn kanske skulle vara dyrare att deras fäder och fäder till sina barn utan titel arvingar. Rädsla lägger till våra sorger som önskningar lägger till våra nöjen. Det krävs mycket studier för att veta lite. En andens man känner vad andra bara vet. Guld och silver är uttömda. Med dygd, konstans, styrka, fattigdom är aldrig uttömda. En orättvisa som görs mot en är ett hot för alla. Matematiska förslag tas emot som sanna eftersom ingen har intresse av att de är falska. Okunnighet är modern till traditioner.